till en helt ny video. Idag så tänkte jag att vi ska testa en liten rolig grej. Idag så ska vi spela spel. Alltså jag ska gå in på spela.se. Jag tänkte att det här skulle bli en liten serie här på min kanal som jag kan kalla spela.se versus mig. Alltså versus mig. Då blir det här del 1. Vill ni ha fler delar så är det bara att gilla och kommentera. Men det blir på spela.se så att ni vet, för att det är min favoritsida. Men nu ska jag ta och byta kamera så att jag hamnar här nere i hörnet. Så syns vi. Då kör vi igång och spelar spel. Då ska vi först gå in. Förlåt om ni kommer se alltså att det står spela. Alltså en gul cirkel runt min datamus och att det kommer att stå screen attastic eller vad det står nu här. Men det är företaget som jag laddade ner det här hos och jag orkar inte köpa det. För köper man det så slipper man det här att det står eller att du har den här gula cirkeln runt. När vi kör så här, spela.se. Ska vi gå in där. Var ska vi köra? Jag tänkte vi köra här i vardagen. Alltså jag spelade in den här videon för typ 2-3 sekunder sedan. Då hade jag glömt att sätta igång ljudet. Så allt ljud var helt borta. Det fanns ingen ljud alls. Men det är så här att jag kommer få ta bort ljudet på videon. För jag vill inte att det ska störa när jag kommenterar. Men vi får vänta nu. Jag kanske dör ljudmässigt någon sekund. För snart kommer reklam. Och reklamen. Jo men galen. Starta spelet. Japp, kan det gå? Oh, jag tänkte sen efter vi har testat det här spelet. Nu kom reklamen och bra. Kom igen. Bra. Så tänkte vi ska testa det här tre pandor i Japan. Eller det kan bli nästa spelvideo. Eller jag vet inte hur vi gör. Det får vi se. Nu ska vi köra igång. Vi sätter upp i storskärm så att vi kan se. Och så fick vi en mer reklam. Men jag kan skippa adden igen. Hallå, jag kan skippa adden. Så stänger vi av ljudet här på spelet och så kör vi igång. Och då ska man ju, jag har ju redan spelat det här så jag vet lite grann. Du ska ta nyckeln, klicka på låset. Öppna dörren när nyckeln och låset faller ner. Och så klicka på han så att han springer iväg. Och så kör vi nästa bana. Var det du ska släppa ner den där. Låt fågeln se. Oh, ett äpple. Ta pinnen. Ta den här pinnen. Och så bing. Och så klicka på han. De här har jag redan kört, det är därför jag är så sur att det inte funkade, men det var för att jag stängde av ljudet helt och det är inte bra. Ska vi klicka på den här så att köttet ramlar ner och sen klicka på den så att han, oh shit, tar den där. Så banka banka. Sen dra med den här och så en gång till. Så boom. Så ner. Så klickar på han. Nu har jag ju kört de här banorna så jag vet ju lite grann hur det här spelet går till. Så där. Men som ni vet, som jag sa att det här spelet ska heta, så kommer det heta Spela versus mig. Alltså jag tog ett frö som låg här och ger till fågeln för då kommer hon ge mig ledtrådar. Så det är buske här. Och då kommer vi kolla som små rutor. Och då kommer de flyttas här. Och då kan vi sen klicka på hjulet här. Som gör att vi kan fara iväg och fortsätta hitta våran EV. Och nu har vi 2 av 3. Och som ni hörde vad Mr. Fogel säger, som ni ser. Det var den busken, stenen och sen 3 buske. Och då har vi den här. Då klickar man på den och då får man fram en liten sten och då ska den in där
Och så kan man sen klicka på det här hjulet. Och då åker stenen ner. Och så kan man förbereda han. Så att han är beredd på att springa. För då springer han in i en tunnel eller någonting. Och nu är vi då på nästa. Och där är det rosa gissar jag. Så ska du klicka sen på det här rosa röret. För att få ner den rosa fågeln. Sen var det, nej det var inte den, det var lila, jag säger det var de småttingarna först. Klick på det lila då det. Man måste ha förut innan du kan, så fick vi nästa. Nej det var inte den, var det gulis. Det var du som skulle iväg, och då ska man ta fel rör. Det där var det. Sen var det du. Nej, det var han först. Först gul. Och så gör du så här bara typ. Du ska försöka lista ut lite saker. Och så till slut när du har fått iväg alla. Då kan du. Då väcker vi den sista fladdermusen. Och så skickar vi ner hans rör. Men då måste vara ute ur bild. Och så, det, så kan du börja förbereda han. Att han ska börja springa. Och hur länge har vi spelat in? I 5 minuter. Vi. Jag kollar bara hur länge jag har spelat in. Nu kör vi. Så där och så var det. Så där. Åh, det går inte att få till här. Fast när jag sist jag testade här. Bertil. Jag menar hjälp. Jag fattar inte hur jag skriver. Vänta. Nu. Oh. Bra. Oh. Och så typ. Kan man nu klicka på den där? Vad är det jag ska göra nu? Den där kan jag inte skicka upp. Den där kan jag inte. Den här kan jag inte få gå. Jag måste typ få bort den här. Stenluckan här. Om du börjar gå så får vi se vad som händer. Jag tror jag ska snart klicka på när han kommer dit. Ja. Jag vet inte om man kommer kunna ta sig igenom här. Jo, det kan man. Man kan hoppa där. Då ska du snart få jobba igen. Då ställer du dig i isen och står stilla. Nej, den åker upp. Vad är den här vill då? Vi ska dit. Vi måste först gå bort. Den där pinnen på något sätt. Eller sådär. Och så lockar vi med benet. Eller sådär. Och så där. Lockar vi med benet. Det är fortfarande någonting. Sådär. Och sådär. Ska vi sätta den där sådär. Jag tänkte vi kör i 10 minuter. Så blir det här första spelet. Alltså Rebecca vs. Adam och Eve 2. Och så kör vi ett annat spel nästa gång vi kör. Och så klickar vi på benet så att den där får bort. Och så är vi beredda att klicka på han. Direkt han får. Och så nu kan vi klicka på han. Kolla benet. Du kan hämta benet. Spring! Spring Adam. Adam eller Eve, vad du nu heter. Spring! Det är stadigt. Vi kör i till 10 minuter. Alltså tills jag spelat in. Alltså, du kan man ju typ spela. Mm-hmm.
Alltså jag måste sätta igång ljudet och höra om det är något speciellt ljud du ska låta efter. Nej, det är samma ljud som har när du loggar in. Ska jag använda de här på något sätt? Nej. Nej. Alltså nu har det gått 10 minuter men jag vill typ som fattar den här banan. Och just det! Har ni några idéer på spel, alltså spel som jag kan spela som finns på spela.se måste det vara. Ja, och så ska jag klicka på mittenstolpen nu när den där har landat där. Och skicka ner den. Sen så, och så. Nu kommer jag köra klart det här. Och så sen kommer jag byta kamera. Och så tar du och springer. Så där. Då tar vi och byter. Då får jag tacka er så mycket för att ni har tittat på min första spelvideo som kommer att heta Rebecca vs. Spela.se, som kommer bli en liten ny serie på min YouTube-kanal. Då kommer det här vara Rebecca vs. Spela.se hashtag 1. Och så får ni kommentera spel som finns på Spela.se som ni tycker jag ska testa. Vi syns nästa vecka måndag och då tänkte jag att vi ska köra en Q&A faktiskt. Och sen är det en vecka semester och sen så kommer jag tillbaka igen. Men vi syns, hoppas ni får ett riktigt bra helg och att allting blir bra, att det blir bra, att ni får en bra vecka menar jag, att ni får bra väder, att ni får allt sånt där. Så syns vi nästa vecka. Och glöm inte bort att gilla, dela och kommentera. Och att följa mig på mina sociala medier. Alltså Instagram, Facebook, blogg och Snapchat. Som finns länkade här nere i beskrivningen. Så syns vi nästa vecka. Hej då!